Jag heter Therese Sjögran och jag är sportchef i FC Rosengård. Min familj, jag har en sambo, mamma, pappa, 3 bröder. Inga husdjur. Om jag ska välja idrott eller en kväll på teatern så är det absolut idrott som är det största för mig. Skog eller hav, då är det absolut hav. När jag är ledig så försöker jag ta mig tid för familj. Det har jag inte så mycket, men det blir mycket hänga med vänner. Shopping är en stor passion när det gäller mode och så vidare. Jag kan nog lite om mycket. Det som skiljer mycket mellan min roll som sportchef och när jag var spelare är nog att man har ett större ansvar för helheten. När du är i ett lag så kan du alltid luta dig mot dina lagkamrater. Men när du är chef så är du ganska ensam. Speciellt när man ska ta tuffa beslut. Alltså jag har ju ett personalansvar som är ganska stort. Lagen under mig det är ju dam A, dam B och vårt U19. Så alla spelare och ledare där i. Så det är rekrytering, scouting, anställningar, avtal. Så det är allting runt om. Och det är bara jag det är bara jag i denna rollen. Det är klart jag får hjälp med saker, men när det gäller rekrytering och så vidare så är det jag. Nej, men att vara ensam ansvarig, det är klart det krävs mycket tid, mycket ansvar, men jag gillar det. Jag gillar att kunna bygga lag på det sättet som jag ser på fotboll och som jag ser på spelare. Så det är roligt, men det kan också vara betungande i stunder. Nej, men jag tror min filosofi lyser igenom mycket. Jag har ett sätt att se på hur vi ska spela och på vilka spelare vi väljer, spelartyper. Så att det är klart att det genomsyrar mycket, men jag bollar ju såklart saker med min mentor Erling Nilsson, med huvudtränare och så vidare. Det är inte lönt att ta hit någon som en tränare inte gillar till exempel. Men det är klart att mitt sätt att se genomsyrar nog det mesta. Jag är supertillgänglig i mitt jobb. Vi har många utländska spelare till exempel och jag är kanske den enda kontakten de har när de kommer och så vidare. Så att jag måste alltid kunna ge dem ett svar om det så är 11 på kvällen eller 7 på morgonen. Och det är också på det sättet jag jobbar och jag vill ha detsamma tillbaka. Så min största utmaning som sportchef är nog att hitta, alltså spelare kan man alltid hitta kvalitet, men att hitta rätt person, rätt personlighet. Lära känna spelarna innan man väljer, det är en utmaning. Och också att acceptera att inte kunna värva på samma hylla som vi har gjort tidigare. På grund av det som händer i Europa med pengar och så vidare. Så att det är en utmaning. Det roligaste med jobbet är liksom att kunna, alltså jag bryr mig inte så mycket om namn eller så. Det är klart att vi ibland behöver göra profilvärvningar för att kunna lyfta liksom, att vi fortsatt satsar och så vidare. Men igen, det här att kunna hitta rätt person. Det är en utmaning och det är det jag triggas av lite. Att kunna verkligen med fingertoppskänsla hitta rätt. Mitt starkaste minne som sportchef är nog, det är ganska nyligen. Det här med att vi äntligen klarar oss ta oss till ett gruppspel i Champions League. Och se laget, växa med uppgiften istället för att, som vi har gjort kanske tidigare, falla när vi har varit tvungna att prestera på absolut högsta nivå. Så har vi lyckats med det. Och det är ju alla som är delaktiga i det, med hur vi har jobbat med laget och hur tränarna har jobbat liksom, både mentalt och liksom prestationsmässigt. Så jag måste ändå säga jag har lyckats med mycket. Och det är också det som ligger närmast i tiden. Mina starkaste minnen som spelare är faktiskt 2. Det ena är det första SM-guldet vi vann 2010. Det kommer jag alltid ha med mig. Och sen landslagsmässigt är det när vi tog brons i VM 2011. Det är väl de 2 minnena som är starka och som jag liksom, ofta när man pratar om minnen så är det de 2 som kommer upp. Så de har betytt mycket. Ja, jag har ju mina diamantbollar. Är klart det individuella pris är också fina. Men det är kanske inga priser som jag håller högst.
Jag vet inte varför, men det är en lagidrott. Och därför blir de här sakerna man gör tillsammans större. Är vi klara? Snyggt, ha det gött!